Alla Svanis Army, ni är varmt välkomna till ännu en ny video här på min kanal. Och det är karriärläge, det är lite simulering faktiskt. Vi ska simulera mot Kalmar och mot Hamsas bollklubb. För jag tänker vi vill göra klart en till säsong efter denna innan FIFA 16 kommer. Så vi ska alltså spela tre säsonger av den här karriären, eller ja, vad snackar jag om? Ni vet, ni fattar vad jag menar. Vi drar igång den här episoden nu helt enkelt, så fortsätter vi. Ja, vad snackar jag om? Så vi simulerar då nu mot Kalmar FF och de har vunnit alla tre senaste matcherna. Det visste jag inte om riktigt, det var inte bra. Simulering är lite lurigt ibland. Det kan gå lite hur som helst och det här känns inte bra. Men Kinnander gör 1-0! Den är superviktig. Vi ska se om vi kan hålla detta. Men det här känns inte bra på något. Jag har känslan av att de kommer göra mål. 70:e minuten. Ingenting. Oj! Vilken matchutveckling. Vi vinner till slut med 2-1. Vilket är sjukt underbart. Och nu ska vi se. Oh damn. Ja, Mikael Kinnander är arg. Nej, men det är inte bra. Kinnander måste vi ha i klubben. Så är det bara. Ja, så är det när man är bra. Jag har fått ett tränarerbjudande, men det avslår vi. Det är från Kurabspor från Turkiet, men vi avslår det. Så vi ska kolla skada på träning. Det är Omar Colley, 2 veckor redan borta. Det är lite tråkigt att se, men så är det. Okej, ligan. Vinn ligan ändrar vi till. Här har vi lite, det kan vi inte göra något, vi har redan åkt ut i det. Vi ska se här, vi vill ha 500 000, vi vill ha 500 000, vi måste få en lön på Kinnander, Kinnander måste ha lön! Okej, ingen har typ gått upp på sån här trupprapport, vilket är jävligt synd va, men ja, jag vet inte. Så är det. Vi har match nu mot Halmstads bollklubb och vi snabbsimulerar nog. Jag ska bara se vilka spelare de har, det är intressant. Jag kan göra laget. Så det är lite kul att se. Vi simulerar. 3-0, Javo 2 mål, Bergström 1. Och Javo missar en straff till och med. Oj, oj. Det är underbart, vi ska kolla tabellen snart också. Va? Inte anta budet. Kan vi få kanske 300 000 då? Vi fick lite mer pengar nu i alla fall. Så är det. Vi har faktiskt råd att ge Kinnander ett superbra erbjudande nu. Men tyvärr så vill han inte just nu. Men vi kommer kunna göra det snart. Då har vi lagställningen inför matchen mot Helsingborg. Vi ska spela denna. Detta är den sista matchen i den här episoden. Vi spelar den här matchen då helt enkelt. Vi har simulerat två innan ju. Så är det. Nu drar vi igång! Ja, nu är det äntligen dags för match. Det har ni väntat på den här episoden, hoppas jag i alla fall. Det är mot ett HIF. Vi ligger väldigt bra i tabellen. Om vi kan inte se tabellen, okej. Vi kollar efter den här matchen då, men ja, ni har sett allt annat ju. Vad ska jag säga? Nu kör vi! Kinnander. Bra, upp till, är det Cedric som har den? Absolut. Cedric vänder upp. Hittar mitten. Det är straff. Cedric fixar straff. Han kommer ta den också. Så är det bara. Vi bara sa bara, jag tar den för fan grabbar. Eller på engelska, I will take it, I will take it. And I put it into the goal. Underbart. Cedric gör sitt andra mål för den här klubben, tror jag det. Bolaños hittar upp den till Javo är det. Och Javo passar Timmerotti! 2-0! 17 minuter in, vi har 2-0. Det här kan bli en sån match att vinna med 6-0. Hoppas det blir, det har varit sjukt nice alltså. Merapti upp till Karlsson. Stefan Karlsson får in den. Kommer ut till Bolaños. Nej, Kinnander får inte slut. Kinnander kommer in, kan han skjuta också? Oh, ja men Kinnander är en tank alltså. Oh shit. D
Diallo, vilken jävla värvning vi har gjort alltså. Kom igen nu då. Ja, bra Safak. Safak kommer förbi och skjuter. Det är så konstigt att han inte går upp i overall. Han är en sån spelare som bara ska growa så snabbt det bara går. För han är så duktig. Ja, till Safak till offside tror jag. Ja, tur. Oh shit, nu kommer Helsingborg fram här och skjuter. Nära, nära. Ja, Kinnander. Så jävla king alltså. Vilken jävla brottare han är. Inte brottare då. Jabo. Får ut den mot Cedric. Cedric. Kom in på mitten. Nej. He doesn't. Ja, Kinnander. Det är så enkelt. Och så ser man i ytan. Till Jabo. Ah, Jabo ska få avsluta själv. Han avgör med 3-0. Och Djurgården går mot SM-guld. Ja, vi har en scoutrapport, men det är inget jätteintressant, så vi fortsätter scouta dem helt enkelt. Okej, Bergström vill bli övergångslistan. Vi gör det då när det kommer tillfälle, för det är väldigt synd att han ska vara borta då, för det är en fin spelare. Han är duktig, men man ska vara snäll mot de spelarna man har. Vi kollar här och så här ser det ut. Vi ska se. Ja. Nästa episod så kanske vi spelar mot Norrköping. Sen simulerar vi mot Gävle och så spelar mot Häcken. Ungefär så det ser ut. Sen efter det så har vi bara 1, 2, 3, 4 matcher kvar. Så det är inte mycket kvar den här säsongen. Tryck på gilla-knappen om ni vill se nästa episod så snart som möjligt. Så hörs vi. Hejdå!